Ja, ni ska vara varmt välkomna till Radio Adventskyrkan och vi har ju programmet Bibelfrågan som vi återkommer med. Så vi har fått in några frågor här till dagens program. Och jag som talar heter Jan Johansson och jag ska försöka besvara en fråga bland annat från Torbjörn som ringt in och ställt en fråga om vin. Han citerar en text från Saltaren 104 och 14 och vers 15 där det står Du låter gräs växa för boskapen och örter till människans tjänst så frambringas föda och jorden och vin som gör människan glad. Nu undrar Tobjörn vad det är för vin som gör människan glad. Ja, det är lite lustigt faktiskt. Jag hade en predikan emot intagandet av alkoholhaltiga drycker här just efter valborgshelgen. Och kanske du hörde min predikan i eftersening. Där hade jag ett ganska så tydligt budskap om faran och det destruktiva med att dricka alkohol och utgick bland annat från Ordspråksbokens 23 kapitel och vers 29–35. Och denna text är en klar manifestation emot alkoholdrickande, och jag ska läsa upp den om en liten stund. Men först vill jag bara fråga vad syftet var med att ställa frågan som du ställer. Undrar du om texten rättfärdiga intaget av alkoholhaltiga drycker, har det tycks vara en sådan dryck den här texten talar om? Eller undrar du kanske vad det är för vinsort som gör människan glad? Eller har du kanske en annan tanke med din fråga? Vad det är för vinsort kan jag inte svara på, men nog verkar det som det handlar om ett alkoholhaltigt vin, alltså ett jäst vin. Bibeln talar om både jäst och ojäst vin, kan jag säga. Att människan blir glad betyder i detta fall att hon blir berusad. Sen är det nog även så att man även kan bli glad av ett alkoholfritt vin, men här är det säkert tal om ett alkoholhaltigt. Vad gäller frågan om texten rättfärdigar intag av alkoholhaltigt vin, så tror jag inte att det är på det viset. Vi har olika texter i Bibeln som talar emot intag av alkoholhaltiga drycker eller vin. Bland annat den jag nyss nämnt från Ordspråksboken kapitel 23. Jag ska läsa där. Den lyder så här från vers 29. Vem ropar ack? Vem ropar ve? Vem vållar kiv? Vem klagar? Vem har sår utan orsak? Vem har dimmiga ögon? De som stannar länge vid vinet. De som går för att pröva kryddat vin. Se inte på vinet att det är så rött. Att det ger sådan glans i bägaren och rinner ner så lätt. Till slut biter det som en orm och stinger som en gift orm. Dina ögon får då se konstiga syner och ditt hjärta talar galenskaper. Du blir lik en som ligger mitt ute på havet eller svävar i toppen av en mast. De slår mig, men det gör inte ont. De ger mig stryk, men jag känner inget. När ska jag vakna så att jag kan få tag i mer? Ja, så står det i den här olycksbådande texten alltså. Detta är en stark varning emot att dricka alkoholhaltiga drycker vill jag påstå. Sen har vi också Jesus som en del tror gjorde alkoholhaltigt vin vid bröllopet i Kana. Men så var det inte, vilket jag också påpekade i min predikan. Jesus, skaparen av oss människor och allt annat levande på vår jord, skulle aldrig skapa eller tillverka något som skulle kunna bryta ner människan. Än mindre ge henne det. Det skulle tala emot hela hans natur. Jesus undvek till och med att dricka den alkohol som erbjöds honom i samband med hans korsfästelse. Inte ens smärtan han upplevde på korset fick honom att vilja döva den ens med alkohol. Ja, detta exempel visar även hur fel det är att inte ha alkoholhaltiga drycker. Som sagt, jag vet inte riktigt vad syftet var med att ställa frågan men Bibeln och Jesus gör det klart att vi bör undvika att dricka alkohol så långt det bara är möjligt. Vi blir vare sig visare eller trevligare av det. Snarare tvärtom. Och det är skäl nog att undvika denna bittra dryck. Jag tror att alla som förslavats av den drycken men som blivit fria ifrån den kan skriva under på och ge mig rätt i mitt påstående. För mycket mycken dårskap görs av de som berusar sig med alkoholhaltiga drycker. Det finns det hur mycket statistik på som helst. Så låt oss inte luras av de få texter i bibeln där berusande vin nämns. De nämns inte för att vi ska dricka dessa och dessa texter rättfärdigar ingalunda ett intag av alkohol. Sen är vi ju alla fria att välja själv men låt oss använda denna frihet till att göra kloka val. Ja, vi ska gå till en annan fråga som handlar om en som har dött för alla. Då ställer sig frågeställaren tre frågor. Vem var det som dog för alla? Vad betyder hans död för oss? Varför är det viktigt att vi minns honom? Ja, om vi börjar med den första frågan, en som har dött för alla. Vem var det? Ja, det är hela bibelns huvudperson, nämligen Jesus Kristus. Och i andra korinterna 5 och 14 så säger Paulus att Krist i kärlek lämnar mig inget val. Till jag har förstått att om en har dött för alla, då har alla dött. Och han har dött för alla för att de som lever inte mer ska leva för sin egen skull utan för honom som dog och uppväcktes för dem. Det är förstås Jesus som Paulus syftar på i denna text. I vårt ställe dog han, den död som vi människor skulle dö och detta gjorde han av kärlek till oss människor. Det står ju att så älskade Gud världen att han gav den sin enda son på det att var och en som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv som Johannes 3 och 16 talar om. Det är en text som brukar kallas för det lilla evangeliet. Ja, Jesus han dog för oss alla och det var kärleken som drev honom till det. Han offrade sig själv för vår skull och det står att ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Johannes 15 och 13 Detta levde Jesus själv upp till när han dog för oss alla på Golgatas kors. Och detta leder oss in på nästa fråga i sammanhanget. Vad betyder hans död för oss? Ja, den betyder allt för oss, kan man säga. Den betyder liv för oss, och liv i överflöd. Ja, evigt liv, som lilla evangeliet Johannes 3.16 förkunnade för oss alldeles nyss. Hans död betyder att vi inte behöver dö för evigt. Den betyder att det finns en uppståndelse även för oss. Men allt detta förutsätter att man också tror på honom, som lilla evangeliet talar om. På det att var och en som tror på honom, står det, inte skall gå under, utan ha ett evigt liv. Så tron på Gud är en viktig förutsättning för att föröva denna gåva som Gud vill ge oss, det eviga livet. Och om man saknar tro på Gud, så kan man förvärva den genom att söka honom. I Bibeln står det bland annat ”sök mig och du ska finna mig och om du frågar efter mig av hela ditt hjärta” som det står i Jeremias 29 kapitel 13 vers. Likadant talar Jakob i sitt brev om att om vi drar närmre till Gud så ska han dra närmre till oss, som står i Jakobs brev alltså kapitel 4, vers 8. Dessutom så talar Hebreerbrevet om att de som hoppas på Gud måste tro att han finns och att han belönar dem som söker honom. Så här kommer även belöningsaspekten in på nytt. Gud välsignar dem som söker honom. Så är det. Själv söker Gud oss ständigt för att få kontakt med oss. Uppenbarelseboken talar om att han står och knackar på vårt hjärtas dörr. För att han vill komma in och ha gemenskap med oss. Det vill säga upprättat för personligt förhållande med oss som uppenbarligen boken 3 och 20 talar om alltså. Så det är inte endast vi som ska söka Gud. Han söker även oss och vet bättre än vi själva vad vi behöver. Ja, i andra Korintherna 5, vers 14 och 15 så stod det även och han har dött för alla för att de som lever inte mer ska leva för sin egen skull utan för honom som dog och för dem. Vi ska inte leva för oss själva längre eller vara egocentrerade utan precis som Jesus tjänade andra under hela sitt liv så är även vi skapade för att göra goda gärningar som Efesierna 2 och 10 också talar om. Människan är ju ett fördärvat tillstånd sedan syndafallet och egocentriskheten är en del av denna natur. Men som det står vidare i Andra Korintierbrevet 5 och vers 17 så står det där att den som är i Kristus är en ny skapelse. Det gamla är förbi. Se, något nytt har kommit. Vi kan alltså förvandlas från vår själviskhet och bli som nya skapelser där vi tänker lika mycket på andras bästa som på vårt eget. Detta var vad Jesus gjorde och han levde efter detta mått var dag när han gick här på jorden. Han ber oss att göra detsamma och följa i hans fotspår. Slutligen, i detta sammanhang så frågas varför det är viktigt att vi minns honom, alltså Jesus. Varför är det viktigt att minnas Jesus? Ja, det finns säkert många svar på den frågan. Ett av dem kan vara för att han har visat oss större kärlek än någon annan kan eller har gjort. Han älskar oss personligen, var och en, Men större kärlek än vi kan fatta det var därför som han gick så långt att han dog för oss, för att vi skulle få leva. Ett bra sätt att minnas Jesus är att fira nattvarden tillsammans med andra troende kristna. Nattvarden firas just till minnet av hans död för oss och detta är en ceremoni som firats ända sedan den instiftades i den övre salen strax innan Jesus dog på korset. Denna ceremoni kommer att firas tills den dag Jesus kommer tillbaks från himmelens skyar, vilket han har lovat att göra. Det finns många anledningar till att vi inte ska glömma bort Jesus. Och ett annat sätt att komma ihåg honom är ju att fira Guds tjänst på en regelbunden basis. Det är dessutom ett utav buden som uppmuntrar oss till detta, nämligen det fjärde budet, där det står att vi ska hålla sabbatsdagen helig. Och sabbatsdagen firas ju till minne av att Gud har skapat oss men även för att han har frälst oss genom Jesus Kristus. Så firandet av sabbatsdagen är en garant för att aldrig glömma Jesus. Men även om vi skulle glömma bort honom så står det att han aldrig någonsin skulle glömma bort oss. Ja, det står till och med att även om en mor kunde glömma sin avkomma så ska jag aldrig glömma er säger Gud i Gamla Testamentet. Detta är kärleken och vi har all anledning att älska Gud tillbaks av hela vårt hjärta. Ja, jag nämnde här om att komma ihåg Jesus genom att fira gudstjänst och jag vill inbjuda dig till att fira gudstjänst med oss här i adventkyrkan Nu kommer vi att göra ett uppehåll med eh, bibelfrågan så vi kommer att spela in några fler här under sommaren men du är välkommen att skriva till oss dina frågor här under sommaren. Så har vi en liten buffert vi kan svara på när vi kör igång igen till hösten. Så tveka inte. Skriv in till oss på radioadventkyrkan snabel För du skicka brev så är det alltså radioadventkyrkan, Norra sex 6 413 01 Göteborg. Jag som har talat till er heter Jan Johansson och med oss har också varit Anna Sandström som tekniker.